Den amerikanska presidenten Joe Biden höll sitt stora klimattoppmöte, men svenska regeringen var inte bjudna. Joe Biden höll även sitt State of the Union-tal nyligen och har fått en hel del kritik. Och Nu har folkräkningen i USA genomförts, vilket lägger grunder för förändringar inom politiken. Med mig för att kommentera detta har jag då Roni Berggren som är redaktör för amerikanska nyhetsanalyser och Dick Eriksson som är chefredaktör för Samtiden. Välkomna båda två! Tackar. Tack så mycket. Så vi börjar med då klimattoppmötet. Joe Biden höll då i det här klimattoppmötet som var två dagar långt och som var digitalt. Han bjöd in 40 världsledare och länder som deltog i mötet var bland annat Ryssland, Kina, Japan och Storbritannien. Sverige var som sagt inte bjudna. Och i det här mötet då så USA gick USA ut med ett löfte om att minska utsläppen med minst hälften fram till 2030. Men är det här eh, realistiskt, Ronit, tror du? Det är en ambition som man har i USA och om det är realistiskt vet jag inte men alltså, jag tror inte att Biden är en sån som säger saker bara för att liksom kasta ur sig någonting så att det finns väl en viss realism här men hur realistiskt vet jag inte men han gick ju ändå inte på de här liksom, tokradikala idéerna som The Green New Deal och liknande så att eh, relativt realistiskt är det nog. Vad säger du Dicker? är det realistiskt det här? Mm. Nej, alltså, jag är tveksam, jag, jag, jag skulle vilja se mera av åtgärdsprogram, realistiska åtgärdsprogram framförallt i, i teknikutveckling kärnkraftsutveckling där man ser till att ha elproduktion som inte påverkar miljön, att liksom handfasta åtgärder, de här politiska målsättningarna tycker jag är Ja, hysteriskt korkade. Så Joe Biden fokuserar även på eh, arbeten i sitt tal och han pratar om att det finns en möjlighet att eh, skapa miljontals välbetalda medelklassjobb i USA om man gör den här gröna eh, omställningen. Då. Men är det inte så Roni att väldigt många av de här ambitionerna, klimatambitionerna också har förstört många amerikanska jobb tidigare? Jo, vi har pratat om det förut. Alltså, kiston pipeline och liknande, alltså de här miljöambitionerna, det, det försvårar förberedelsemarknaden och det stjälper jobb. Det skapar inte jobb, även om, om Biden tror det. Då. Vad tror du, det? Kan, kan man skapa jobb eller är det att man förstör väldigt många amerikanska jobb med det här? Nej, alltså, en sak som reta mig med klimatpolitiken är att det har väldigt mycket av planekonomi, sovjetisk planekonomi över sig där man sätter upp massa ambitiösa mål och tror att de förverkligar sig av sig själv. Och ofta är det precis motsatsen, man försvårar omställning, försvårar teknisk utveckling och sånt. så det, det, jag, jag tycker det är sorgligt. Och Sverige var ju då som sagt inte bjudna på klimattoppmötet men många gjorde ett skämt av detta på sociala medier för att Per bol Lund, klimat och miljöminister, han verkade låtsas som att han blev bjuden på mötet i alla fall, men då är det många som menar att han, att han fick sitta vid barnbordet. Vad säger du om det här Ronny? Ja, så det, det var en rolig grej på, på internet. Men den som fick vara med, det var Greta Thunberg. Hon var inte med exakt på klimatmötet heller, men hon pratade inför deras infrastrukturkommitté, där de debatterade i kongressen. Då. Och Hon var väldigt tydlig att vi måste göra någonting nu och min generation kommer inte upp där. Så där hade vi i alla fall en svensk representant, då, även om eh, ministern inte var där. Men varför blev vi inte bjudna Dick, tror du? En spekulation är ju det att Joe Biden ville kunna glänsa och visa på att han är en oerhört ambitiös politiker och bjuder man inte in Miljöpartiet från Sverige så kan man inte överträffa deras ambitioner. Ja, Men vad tycker du om det här med Per Bolens utspel? Han verkar ju låtsas som att han blev bjuden och så att Sverige satte tonen för hela mötet men samtidigt så fick han sitta då i ett annat bord då med Kazakstan och Andorra och sådana länder, vad säger det Roni? Nej men det säger att Miljöpartiet är ett skämtparti och att den här regeringen, den socialdemokratiska regeringen, samarbetar med partiet, legitimerar partiet, det är, det här är det senaste exemplet på att det är ett skämt helt enkelt Miljöpartiet och ja vad säger du om Bolunds utspel här Dick? Ja, alltså att politiker låtsas vara viktigare än vad de är är ganska vanligt. Här är det ju mera tragiskt att inte medierna var mera eh, källkritiska och granskade vad det var han var med i utan spred hans desinformation. Det, det, det tycker jag är faktiskt i det här fallet var allvarligare. Mm. Ja, vi går vidare till nästa ämnet då. Det ska handla om Joe Biden som nyligen höll sitt State of the Union-tal. Så varje år håller då den amerikanska presidenten ett tal till nationen där man går igenom nationens tillstånd. Men du har ju sett det här talet Ronny, vad, vad tyckte du om det? Vad stack ut? Det var ett tal som var dubbellegat kan man säga. Så alltså inrikespolitiskt så pratade Biden om att han ville göra stora reformer, stora statliga satsningar på utbildningar, ett stort jobbprogram för att få Amerika på fötter igen efter den här pandemin där han betonade att nu har vi satsat hårt och vi har vaccinerat 220 miljoner amerikaner mot covid med en lång bit kvar och då vill han satsa tre miljarder och miljoner på, på att få jobben igång igen och på att få en bättre dagisverksamhet i USA och sådana saker. Så att inrikespolitiskt var det dit budskapet var riktat. Men det fanns också en utrikespolitisk touch i det här talet och det var att han, han ansåg att om vi inte satsar statliga pengar, för det har USA gjort i alla tider på olika program, rymdprogrammen och infrastruktur tidigare och så. Då kommer Kina att vara den här stora världsaktören. Och Kina tror att demokratier inte kan konkurrera med autokratier. men Det kan vi, men då måste vi göra de här statliga satsningarna. Det var liksom lite betoning på inrikespolitik, men samtidigt udden utriktad mot att USA måste förbli världsmakten. Och det här är det enda sättet att, att förbli det. Samtidigt så var det många på den amerikanska högern som kritiserade Joe Bidens tal. De menade att han förespråkade väldigt mycket ja, socialism och liknande. Vad säger du om det, Dick? Håller du med? Ja, alltså det, det finns hos Demokratiska partiet nu en övertro på vad politiken kan åstadkomma. Och det, det är lite riskabelt, särskilt i USA, att tro på att det, det offentliga ska kunna lösa uppgifterna. Utan, eh, tidigare historier har ju visat att det är eh, entreprenörskap, utveckling av nya företag och idéer ute bland företagare och, och uppfinnare och så vidare. Det är det som har lyft amerikansk ekonomi. Och att, att då, eh, Eh, hävda att politiken ska lösa saker eh, kan slå tillbaks. Och, eh, men håller du med här Roni om att det var mycket fokus på socialism, har demokraterna radikaliserats här? Alltså det var, det här var, nej alltså jag skulle säga så här att det här talet var identiskt med det State of Union som Barack Obama höll 2011, alltså för tio år sedan. Och det var det samma betoning på att vi kan inte bara se staten som en fiende, utan den amerikanska staten har gjort bra saker genom stora satsningar i historien. Och det borde vi kunna bejaka utan att klassificera det som republikaner ofta gör som socialism. Att jag skulle säga ändå att det här var inte det mest radikala talet som hade kunnat hållas. Alltså Biden har en slags balans, jag tycker ändå det, både inrikes och utrikespolitiskt. Så att mm. Det kanske skulle ha blivit om Kamala Harris hade styrt en annan, men Han vill egentligen bara gå i samma anda som, som andra amerikanska presidenter har gjort. För Franklin Delano Roosevelt, och mm. Lyndon B. Johnson och liknande. Och Det är en större stat, absolut, men socialism, jag vet inte. Mm. Ja, Joe Biden har ju tidigare sagt att han vill minska polariseringen i USA och ena landet och liknande. Tycker du att han gör det här nu med det här talet, Dick? Ja, alltså, Roni har ju en poäng där att han, han är inte så radikal som stora delar av Demokratiska Partiet är utan han försöker hålla en balansgång och, och därmed har, har han ju då lite grann dörren öppen åt det republikanska hållet. Det är inte de värsta förslagen han har lagt fram. Men, men jag, jag, jag tror ändå att det är, det är en felaktig riktning för, för USA. Det, att man gör enskilda program som rymdprogram och sånt, det, det är ju en sak. för då. då gör man en väldigt specifik och målinriktad åtgärd. Men det här allmänna tilltron till att eh, sprida skattemedel över landet skulle rädda saker och ting, det, det, det kan skada. Vad tror du Ronny, kan Joe Biden ena USA eller vad, vad tycker du, har det här talet reflekterat det? Jag kan börja med att säga att jag håller med Dicks kritik. Alltså jag tycker inte att USA ska ta de här stegen, men jag vill inte liksom säga socialism i alla fall. Liksom. Men, men, men nej, alltså talet enade inte, utan talet var, när han pratade om utrikespolitik, alla kan hålla med om att Kina är ett hot och jag är glad att Biden betonade det. Men inrikespolitiskt, alltså man drar de här tydliga linjerna. Biden inledde talet med att påminna om det 6 januari, att det här var det värsta som hänt sedan inbördeskriget och alla vet att republikanerna, de är också kritiska till det som hände, men de skulle inte måla med de här drastiska färgerna. Och han avslutade talet på samma man sett. och däremellan så var det de här programmen om immigration, om polisreformer, om vapenförbud och sådana saker som republikanerna inte kommer att gå med på. Så jag menar, han kastade fram saker som inte enar utan splittrar. Så var det ändå. Mm. Ja, om vi går vidare till sista ämnet då. Efter att folkräkningen blev klar i veckan så är det nu många som undrar vad det kommer att bli för politiska konsekvenser. Så det är då att var tionde år görs en folkräkning i USA för att kunna fördela kongressmandaten mellan delstaterna. Man får då mandat i förhållande till folkmängd. Men varför är folkräkningen så viktig i USA Dick? Jo, nej, men det är ju så att USA där har man inte personnummer. Jag får ofta påminna svenskar om det att USA har inte den järnkollen på vilka, eh, nu är det ju tveksamt om Sverige har det längre heller med, med papperslösa och så, men, men eh, man, man har överhuvudtaget inte någon övergripande Eh, register kring medborgarna och det är, det är en medveten åtgärd att, att det offentliga ska inte kunna eh, kontrollera befolkningen. Det är en ideologisk fråga i USA. Men man behöver ju då ha en uppfattning om medborgarna, hur de är fördelade i delstater och så vidare för att kunna just ha mandat eh, i, till kongressen och då är den här folkräkningen viktig. Och där, där trodde, eh, Vilka trender har man sett här i folkräkningen nu? Ja, alltså det, det, inför den här så trodde man att eh, då, eh, mer demokratiskt slutade delstater skulle kunna få fler mandat. Eh, men det har blivit tvärtom här, att, att eh, mandaten verkar öka på andra håll och, och det, det är nu lite förvirring i diskussionen kring vad det beror på. Men En del hävdar ju att eh, amerikaner flyttar från högskattedelstater som demokraterna styr till mer republikanska delstater där regleringarna är färre. Varför tror du att det är så då? Nu? Varför är det många som flyttar från demokratiska delstater till kanske mer republikanskt styrda delstater? Nej, men det är just det här för färre regleringar och att eh, det är friare helt enkelt. Menar, vill man bo i en lockdown-stat som Kalifornien, då kan man bo kvar där. Vill man bo lite friare så kan man flytta till Texas eller Florida. Och likadant med skattepolitiken. Så att jag tror att det är en av de här stora orsakerna. Och, och sen, sen alltså, vad det här innebär rent konkret, det är ju helt enkelt att den här folkräkningen gör att man kan räkna om valdistrikten. Och det är det mm. som gör att eh, Republikanerna sannolikt kommer få större chanser nu att vinna platser i kongressen och fler elektorer vid presidentval och sådana saker. Så det här är ju eller positivt för republikanerna ska betonas. Okej, men hur, hur tror du att detta kan påverka politiken Dick, generellt? Tror du också, håller du med Ronnys analys? Ja, precis. Jag läste en kommentar där som sa just efter Joe Bidens tal där att Joe Biden pratade ju om att politiken ska göra mer medan väljarna flyttar från delstater där politiken tror sig kunna göra mer till delstater där det är då republikanska politiker som anser att politiken ska göra mindre. Så de menar att folkräkningen motsade eh, Bidens eh, tal. Mm. Tack så jättemycket Dick och Ronny för att ni kunde vara med mig och kommentera detta idag och tack allihopa för att ni tittade på Riks.